Trafikverket beslutar att införa den nya skylten från 1 oktober. Bakom bilen kommer det finnas en ny skylt, där det står körprov, och den inträder från 1 oktober. Detta tecken är detsamma som övningskörningsskylt. Den enda skillnaden är att övningskörningsskylten är grön och denna är röd, och dess syfte är att signalera för trafikanterna att föraren tar ett körtest. Trafikverket hoppas att den nya skylten kommer att leda till färre olyckor och öka förarens säkerhet och säkerhetsåtgärder. Olyckor med bakre trafik under körprov är det allvarligaste problemet. Navid Kasi, grundare av Yda.se, säger att den nya skylten kommer att vara användbart för att undvika kollisioner med mötande trafik under körtester. Detta märke kommer att användas under körningstester i klass B och taxikörning.